Robert Herschep tolv rosor, 30 tulpaner och 18 nejlikor. Ska vi se, kan det bli sex lika buketter? Ska vi se, 6 multiplicerar med 2, 6 multiplicerar med 5 och sen 6 multiplicerar med 3. Svaret i A är ja. B, skulle faktorisera den så vi har 12 rosor. Det är ju 6 multiplicerar med 2 är. Och därmed 30 tulpaner, så har vi 10 där, så har vi 6 multiplicerar med 50. Och därmed 6 multiplicerar med, nej, 18 först. 18 nejlikor, och det måste vara 6 multiplicerar med 3, 1. Så 6 olika buketter. Då har vi som innehåller 2 rosor, 5, vad är 10 då? Tulpaner och sen 3 nejlikor. Så har vi 6 som är gemensam faktor. Så har vi 2 är, och därmed 50, och därmed 3 nejlikor.